and welcome back to Pit Stop and another video. Today we're going to Halmstad. Yes, Halmstad once again, and we're actually going to a car meet. None other than Halmstad Sports Car Event 2022. But yeah, we've been crying here now at the gas pumps. Niklas started to cry and then he looked at the V10 badge and said, okay, well, maybe my decision. Exactly. He realized it can always be worse. And well, yeah, he's driven an R8 Sheepy Race twin turbo, so in that regard my S6 wagon is pretty light on fuel. But enough talking, let's get on the road and to Halmstad. See you there, guys. On the road, guys, and we managed to get about like a couple of kilometers and then realized that we missed an exit. I missed an exit. I was fiddling around. So yeah, one thing that I've also realized, guys, and I apologize, is that you don't get enough V10 sound on this channel. Okay, let's go. Oh, I'm sorry, guys. I need to do this more often. And there goes Niklas in the Saab. Let's go hunt him down. Guys, we have arrived in Halmstad and it's time to let everybody know that the V10 has arrived. Yeah, guys, there's a lot of cool cars here at Halmstad Sports Car Event this year, but there is one car that stands out from the crowd, literally, and as a fellow Swede, I can't help but be honestly super proud. This is, as you know, the Koenigsegg Jesko, the latest super hypercar from Swedish Koenigsegg that has their factory in Ängelholm, just a couple of kilometers from Halmstad, more or less. So we have the Jesko here on display, and it's just an amazing machine. You should maybe think so, as it costs like 3-4 million US dollars, but still, it's insane to see this car live. You have all the body panels opened up so you can see the whole car, the carbon tub. You have the aluminum V8 in the back, twin turbos, and up to 1600 brake horsepower with E85 fuel. To be honest, I haven't heard this car IRL in real life before. We have a friend here that actually has, and has put up a video of it from the Ängelholm factory, but it sounds like a freaking turbocharged bike. The engine is so fast revving, and it also has their own gearbox, the LST, the Koenigsegg Lightspeed transmission, which is out of this world, to be honest. And it's just so impressive to see Christian von Koenigsegg and his team create a car like this that actually has unique parts in both the engine and in the transmission that makes this car a one-off compared to all other hypercars out there. And yeah, it's only a V8, but my god, what a V8 it is, and look at it. It's insane. This is the track-focused version, Assault, and it just looks amazing. So yeah, dying to hear this car live, and hopefully we can of course visit Koenigsegg and see how it looks inside those doors at one of the world's most prominent hypercar manufacturers that actually are located here in Sweden.
Guys, look at this beautiful view. We have the family wagon lineup of our dreams. 3 Audi RS2 and 1 BMW. What in God's name is a BMW doing here? To be honest, this deserves to be anywhere because this is one of the craziest sleepers I've seen to date. And we're gonna have a chat with its creator and see what it's all about. And I'm actually gonna switch over to Swedish with some English subtitles so we get the full inside story on this crazy build. Välkomna till en bil utöver det vanliga. Jag står här med dig, Rickard, som är den galne vetenskapsmannen bakom det här bygget. Okej, Rickard, hur började det här? Ja, det här var ju lite, för jag har haft lite tanke på en sån här E61 med en 2J-maskin i några år. Men har inte riktigt kommit till skott att göra det. Men så tänkte jag få bygga en, nu är det dags. Och så hålla ner priset på en rolig busbil, ut och sladda, drifta med och så. En prisvärd busbil? Ja, försöka hålla den under rätt pengar så att säga. Och det gick bra? Nej, det spårar ju ganska snabbt. Fan, säger du det? Jag hade inte kunnat ana att det gjorde det när jag kom fram och såg den här besten till maskin. Vad är det här? Berätta. Det är ju en E61, 530 diesel från grunden. Men det där är ingen dieselmotor? Nej, det är ju utbytt. Där hamnar ju en 2JZ som vi har bytt alla delar i. Smidda, stakar, kolvar, byggt om topplocket. Stor turbo. Stor turbo är väl kanske bara förnamnet. Det är en magisk jävla Garrett Snagel. Ja, vad är det för modell? Det är ju en Garrett G42 1450. Det är deras senaste serie. 79 mm. 79 mm. Finns det någon form av turbolag på den här fina kärran? Ja, innan 4000 är det ju inte jättemycket respons. Sen har vi ju avancerat insugskammen 6 grader och då gjorde det mycket nytta. Så den funkar rätt så bra på låga varv också. Ja. Och på höga varv, vi ser här spec-sheeten, alltså 1160 häst och 1196 newtonmeter. Ja, så det är ju helt absurt. Jag är mer eller mindre speechless. Jag har sett några liknande byggen liksom internationellt, men då har det ju varit vi snackar 600-700 häst liksom, med 2JZ-motorer. Vad fan har du gjort finns det någon liksom secret sauce? Ja, jag har ju lite en sån trend, för det är ju min 8:e 2J-maskin. Jag har ju satt ribban där att en standard 2J är 1000 hästar. Och då tänkte jag att då får man ha över 1100 denna gången. Så tänkte det är rätt så coolt. Så vänta här, så det här är alltså din 8:e 2JZ-bil? Ja, en tredje 1100 hästars maskinen. Så man börjar vänja sig lite. Hur gammal är du? Du måste vara typ 50 bast? Ja, jag är 30. Jag fyller 40 om några veckor, det här känns sådär. Och jag har byggt ungefär en sån här bil om året. Har jag byggt ungefär. Sen har jag fått bud på bilarna, sålt den, byggt en ny. Så nu har jag sagt det att denna ska behållas och så håller jag på med mitt nya bygge då. Just det, som också blir 2JZ. Har du någon leverantör som liksom skickar en ny motor så här varje år så här, vi vet att Rickard han kommer behöva? Nej, jag går väl ut på hemsidorna och kollar och så som denna hämtar jag i Danmark motorn. En helt original motor. Och så får man bygga om den själv och lämna på bearbetning och sånt. Jesus Christ. Hur mycket av jobbet gör du själv? Väldigt mycket. All svetsning, grenrör, insug, all el, svetsa egna behållare. Som allt sånt här byggs ju själv. Tryckrör byggs ju själv. Buren bygger jag själv. Bränsletank, allt byggs själv. Vi kan ju kolla på det, du nämnde buren. Vi går bort här vid sidan. Alltså, om man tittar bort från sidan, som sagt, en familjevagn. Jag kommer ju här med min S6 med barnstol där bak. Här ser man ju någonting genom rutan som avslöjar att det här kanske inte är en vanlig bil. Och egentligen det enda som avslöjar att det här är en sleeper. Är det en hel bur alltså? Ja, så man kan ju titta in här bak. Vi smyger in där bak och ska se hur det ser ut där. Dra åt helvete, Rickard. Och så har vi då bränsletanken och lite så där med.
Som familjefar är jag ju lite besviken att jag inte kan ha min dotter där bak. Men samtidigt känner jag att det här är kanske inte rätt bil att köra. Nej, det är inte så. Nej, det kanske är synd. Alltså pengar, hur mycket har du lagt på den här? Bilen var rätt billig, hörde jag. Ja, själva skalet i sig var ju billigt. Och sen blev det ju 12 000 kronor gav jag för själva karossen. Där höll ändå planen ganska bra. Där höll jag planen, ja. Och sen så var det ju det här med, då har jag haft 2 sätmaskiner innan. Och kände att då får det bli en 2/8 då. Ja. För det funkar ju bra. Ja. Och där sprack ju budgeten sen. Ja, det gjorde det. Sen i och med att då kommer DCT-lådan med. För jag tänkte det kan vara coolt. Alltså, funkar du så att du bara säger men det där borde funka bra med det här? Vad är ditt målsättning att bara skapa det jävligaste som finns? Eller har du begränsningar? Jag har inga begränsningar. Nej, jag misstänkte det. Rickard hade en kompis här som sa sen att jag kan intyga vilken idiotgalning han är. Så att, om ni inte förstod det sen innan så har vi det bekräftat av dig själv. Ja, men. Jag känner mig själv. Vi som får njuta av dina skapelser, vi tackar din galenskap. Men alltså, är det här bara ett spec sheet och en bil som ser bra ut, eller går den faktiskt att köra också? Den går att köra. Den är street legal med ju. Den är det? Ja. Du har inte kört några events eller liknande för lite prestandassiffror? Jag har inte gjort det ännu. Men jag har ju då jämfört ungefär med min gamla bil. Som är samma grejer på motor och drivlina och sånt. Ja, det var Supran, va? Ja, Toyota Supran där. Och den gav ju från 100 till 200 på 3,6 sekunder på gatan då. Och denna ligger ju där någonstans också. Alltså, my god. Det här måste vara en av de jävligaste sleeperbilar jag sett. Alltså, just att det är kombi. Det är inte ens en freaking M-bilen som du säger, den 530 diesel. Ja. Med 1160 hästar och nästan 1200 newtonmeter. Ja, många blir ju förvånade när man öppnar upp och visar den. Då slår man igen som sagt, så ser man ju inte vad som är gjort. Nej. Och det var ju lite min plan med. Ja, det var det också. Ja. Det var ligga under radarn lite. Ja. Okej, men det är ju så här, vi måste ju få möjlighet att få se och höra den här köra någon gång. Absolut. Det är lite svårt här, för vi har en pool framför och en betongvägg bakom. Men det får vi absolut återkomma till. Rickard, du är fan en superhjälte. Du har fått en Audi-älskare att bli knäsvag här. Ja, det är grymt. Det är grymt. Blir jävligt sugen nästan på en BMW. Grymt jävla bygge. Tack så mycket. It's not as loud, he said. It's super loud. Well, we had some unfortunate hiccups in our plans. It was actually the plan to have the Count RS6 V10 on the show here, and there are no other RS6s to be seen, what I've seen. But we have some nice replacements. Not one, not two, but three Audi RS2s, and one of them is a real proper monster, and that's the car I have here behind me. It's, as you see, made by a guy called Ivanko, and we're gonna have a chat with him to hear all about this crazy family wagon that has more power than most of the cars on the roads today. Då står vi alltså här med en bäst till Audi kombi. Ni vet att vi älskar det. Om det inte finns V10 kombis så finns det någon som kommer att rädda oss, och idag är det du, Ivanko. Absolut. Och vilken räddning vi pratar om. Det här är
i grunden en RS2. En RS2, ja. Men alltså hur mycket finns det kvar av den egentligen? Står det hela det är motormässigt sånt jag har förändrat för att få upp effekten och säkra omkörningar för familjen. Precis. Jag menar du har lyckats ganska väl med att få upp effekten. Ja. Vad ligger den på? Är det bänkat och klart? Ja, eller? det är 1100 häst då. Sen skiljer det mellan bänk och bänk. Ja, på ja. den bänken som var bänkat så var det precis 1100 hästar. Så. Ja, det är ju helt jäkla makalöst. Vad är det här projektet? Var kommer det ifrån? Vad beslutade du dig för att köpa en RS2 och göra det här? Jag har ju haft min första för 25 år sedan. En blå med. Ja, det är så. Och på den tiden fick man ju typ ringa runt och få tag i delar och sånt. Ja, det visst. var ju Dahlbäck och det var ju Ace Competition och det var ju Turbocenter. Ja. Nu kan man ju bara klicka hem dem på nätet och bara bygga så sätt. Sen får Precis. man ju ha lite kunskap såklart. Ja, precis. Bara bygga kör vi här inom citattecken. Jag tror det inte är alla som drar upp den till 1100 häst. Nej. Men är det 1100 brukbara hästar? Absolut, den går fint att köra med hur som helst. Liksom. Men det är ju standardmotorn som du sen har bara gått... Block, liksom. Sen toppen får man göra i ordning också. Så det är fortfarande en standardtopp fast den är ju portad och fixad till så det pallar med liksom. Sen är, Misstänker att vi har en något större turbo också. Absolut. Sen är det bara på med en turbo och ladda på riktigt med Ja, den ser ut att ta här en fjärdedel av motorutrymmet. Det är väl precis så det ska vara. Ja, ungefär. exakt. Nu ser den ganska mindre efter den effekten då. Men det här konceptet har jag haft, det har jag på 3 bilar. Med samma turbo, samma kammare, samma allt och det funkar jävligt bra. Ja. Inget lagg, den matar på Ja, det är så alltså. Så det behåller jag konceptet för att det funkar bra. Liksom, Ja, det förstår jag. Och det här har vi alla sätena. Absolut. Använder du den här som en bruksbil också? Nej. Det gör jag faktiskt. Den gör det alltså? Ja. Men tanken är att jag faktiskt köpt alla detaljer och sånt i AC och sånt. Så vi ska montera det i AC och alltihopa så man kan använda. Ja, okej, du har inte AC för nu. att man är för gammal för att hålla på och svettas i en bil. Ja. Det räcker med racebilen när man köper bana med. Det är bara jobbigt. Så det är ju inte att man använder det på sommaren som man vill. Så jag har ju en original som kör med. Alltså, är det inne också AC, eller? Ja. Såklart. Det är ju AC och allt i den så det är perfekt. Det är kyligt. Men den är helt original så den är lite trött. Men det är ändå en trevlig bil att köra liksom. Ja, men du borde ju snacka med Henke som står bakom kameran nu, greven. Han har ju 2 RS6 också så att, det är också där lite att man har en i övers liksom. Absolut. När en ena är med sig. S2, Rukvatt och så här, S1 och sånt bygger och sånt. Ja, det här är ju inte din första Audi-radio så att säga. Till och med jag och han som äger den. Vi har byggt en motor nu i veckan faktiskt. En Audi 5 som vi håller på att bygga ihop som kommer bli värre än denna. Jesus. Den kommer gå 2,7 liter, billigt VM med dieselblock och lite så. Man kan inte varva lika mycket, man får ut mycket effekt så därför bygger vi den. Men om vi ser nu som sagt vad effekt finns där, vikten, alltså standardvikten är typ 1600 kilo. Ja, den ligger någonstans runt där. Är den kvar där ungefär? Ja, ungefär. Det måste ju vara helt overkligt vad den här rör på sig. Ja, det skottar på bra med. Går du... Ja, exakt. Det går att få ner effekten. Ja, så det blir ju... Vad har du... bra fyrhjulsdrift. Har du gjort några prestandamätningar? 0 till 100, 100 till 200? Det är 402 meter så ligger man ju på runt 9,6. Jag har ju en annan grå S2 som jag kör på strippen med och jag körde med dragging, jag körde med 9,25. Men det är lite lättare, lite så. Men, alltså det är helt sinnessjukt prestanda ju. Svårt att hålla grejer original. Jo, jag märker det. Jag har sett det här. På den här kanten här vid bassängen så har jag förstått att det finns viss galenskap. När kommer vi besöka dig på ditt lilla mekarställe? Ja, det får vi styra ihop. Ja, jag tycker det. Ja. För det är fantastiskt att se de här bilarna stå, men man vill ju gärna få en åktur med de här djävulska åken. Du, stort tack. Nu börjar de fira av allting. Absolut. Här tror jag. Det är gött. Stort tack för din tid Ivanko och tack för en fantastisk bil. Tack. RS2 crew has left the building and Richard in his, well, beat everything BMW. It's that time of the day, guys. We're
leaving Halmstad Sports Car Event 2022, and what an amazing day it's been. One thing that I will actually bring with me home from this day is that, to be honest, every car has a cool story. It's not just about the car, it's also about, or almost more about, the person behind the car. Today we had a chance to talk with some great car owners and their projects, but there could honestly have been like hundreds more stories to tell, and we will continue to do that, of course, going forward. I hope you like the content today. See how it turns out. It's the first real car show we've been to, so let us know what you think in the comments, and of course make sure to subscribe and like to the channel, or what you say, the count? Subscribe, like. Exactly. One thumb up, that's all we need, more or less. So stay tuned on the channel, guys. Have a great one. See you. Bye.